The last 17 years, Somalia has been effectively a no-go area for foreigners. But Sam hoped his family connections would give him unique protection and allow him to risk using a camera to show the impact of pirates on the country. Coming from Sweden, traveling to Somalia is like stepping into a different world. I went straight to Garowe to stay with my family. They told me that the security situation was much worse. I saw people with groups of bodyguards to protect them. Soldiers are everywhere. The local government is fighting Al-Shabaab, which, according to a lot of people, is linked to Al-Qaeda. I wanted to understand how the pirates fitted into the picture, so I visited my older cousin, Mr. New. What would you say about the pirates? What do you think of them? You know, pirates are people like us. Nu på söndag visar Dokument utifrån filmen I piraternas spår som undersöker vad som ligger bakom kapningar av fartyg och kidnappningar till sjöss utanför Somalias kust som vi kunnat höra mycket om i nyheterna senaste tiden. En av filmens huvudpersoner är svenske Samantha Regag, egenföretagare med somaliskt ursprung. God morgon. God morgon. Du, förklara för mig nu. Du har aldrig gjort en dokumentärfilm förut och du jobbar annars med marknadsföring som projektledare. Ja, det stämmer. Hur kommer det sig att du sen helt plötsligt har gjort en dokumentärfilm om pirater? När jag åkte ner till Somalia, jag är då somalier-halvrysk, och så åkte jag ner och sen såg jag träffade massa människor där nere. Det vore kul att göra en film inifrån där människorna från Somalia får möjlighet att berätta deras situation. Det var så jag kom på idén. Ja, men ändå liksom, vad var det för nyfikenhet som du drevs av? Nej, för att ofta så får man ju en typ av bild från medierna här i västvärlden. Liksom. Det är väldigt sällan som man får höra händelserna från Somalia. Liksom. Ja. Du åkte ner dit. Ja. Vad gjorde du då när du kom dit? Ja, jag kom ner och träffade då min far och mina släktingar. För jag har ju glömt somaliska helt och hållet. Det var länge sedan jag var där, 30 år sedan. Så att jag träffade en massa alltså människor. Och sen så bestämde jag mig för att jag vill göra en film om det här. För jag föreläste också på en skola i Somalia om marknadsföring. Just det. Mm. Så var det en professor där som lånade mig deras kamera. Så då fanns det en stad som heter Eil. Och det var en sån här gammal alltså piratnäste. Och den staden är min far född i liksom. Så att jag åker ner dit. Så att jag åkte ner dit och träffade fiskemän och pirater och så började jag intervjua dem. Och så kom jag tillbaka till Stockholm och träffade SVT. Så du tänkte att din far har kanske lite gamla connections där som kunde få dig att komma närmare då? Ja, exakt. Jag använde då family connections och liksom vänner och kusiner. Liksom. Men annars, du sa att det var 30 år sedan du var i Somalia. Ja. Somalia är ett rätt farligt land att resa runt i. Ja. Hur kändes det? Ja, det är skillnad att vara i Somalia och vara i Stockholm. Liksom. Det har varit inbördeskrig de senaste 20 åren. Så att, men det var väldigt annorlunda, spännande. Men samtidigt, människorna i Somalia, de är också väldigt gästvänliga. Liksom. De bjuder dig på mat, du är välkommen, liksom. De är väldigt nyfikna. Så att, men, vad heter det, du träffade några pirater då? Ja då. Gjorde det? Ja, gjorde det. Absolut. Hur fick du kontakt med dem och varför släppte de in dig? Nej, jag tog kontakt med några ex-pirater. Mm. Och sa, jag gör en dokumentärfilm, jag vill att jag ger er möjligheten att berätta er situation, hur det är i Somalien. Och så får ni liksom, berätta varför ni blev pirater, vad är det som driver er och så vidare. Och så då, via de connections, så träffade jag en pirat som heter Mr. Boya. Och han var en ex-fiskare. Och det var ju massvis med illegal fiske i Somalia. Och då kände han typ att de här skeppen konkurrerar, de är alltså våra land liksom. Så då var han pirat istället. Vi kan ju se ett klipp från filmen när du träffar Mr. Boya. Ja, visst. Sam's cousins took him to meet a notorious former pirate, Mr. Boya. How many ships has he taken? حساب ملا وحنا غرنا معنا. So many. ما غرنا. How many? Approximately 25. Is there any famous boat that he's captured? The Libon, the Hiski, France. France. Golden Nori, Japan. Two. Ah, go see a picture. You cook a lot better than me. And others. When he captured the hostages, mm-hmm. Does he ever feel bad for them? صاحبي ونقول ساعة بعيد. We were friends. We were friends, huh? So they gave them, they took good care of them. ها والله حنان إيه دغف هو واحد وقدرنا يا وياه. إنه سكدي بعد تيسير بوقلي. What has Mr. Boya done with the money?
Vad skulle du säga att de här piraterna är för människor? Nej, det är människor som du och jag. Det är liksom, oftast är de väldigt unga, fattiga. Många av dem initialt var ju fiskare. Och då var de utkonkurrerade av det här illegala fisket. Så att de tänkte, nej, men nu måste vi liksom överleva. För de har oftast barn och familjer som måste försörja. Så att de är som du och jag. Men hur våldsamma, hur råbarkade pirater är det? Ja, alltså jag tror att man måste nästan vara väldigt modig för att göra det. Liksom. För att många människor, alltså de flesta dör. Alltså många pirater dör. De blir skjutna av någon som rånar dem. De blir skjutna av flottan. Liksom. Det är väldigt farligt att vara pirat för dem. Och det, uppenbarligen är det svårt ändå att få bukt med piratproblemet. Sverige var ju med och hjälpte till och skickade ett fartyg med besättning för att beskydda konvojer, alltså göra konvojer så att de skyddar fraktfartyg. Men vad är problemet med att få stopp på piratandet? Alltså det är väl, alltså man måste nog ta tag i problemet inifrån, tror jag. Det är ju en enorm arbetslöshet i Somalia. Så att man måste nog skapa arbetstillfällen och jobb. Liksom. Men sen så Somalia är också en politisk fråga. Det är ju, samhället har haft inbördeskrig de senaste 20 åren. Så att man måste nog... det är så mycket man måste göra egentligen. Men jag tror att man måste börja med att ta stad för stad. Skapa jobb och handel. Liksom. För många pratar idag och känner att de inte har något val. De kan lika gärna göra det här eller dö? Eller? Ja, typ. Känns det? För de svälter ihjäl, många av dem. Så, jag menar. Vad var det som överraskade dig mest under den här resans gång? Det var det att dels att människorna i Somalien, alltså många säger ju att det är 25 länder som skickar flottan och försöker besitta piraterna. Men det är också människorna i Somalien som också gör det. För att alltså, många gamla fiskemän blir påverkade av piraterna. Då kan inte de fortsätta jobba med handel. Så då säger de till piraterna, nej vet du vad, ni får faktiskt lämna vår stad. Vi vill fiska och vi vill hoppa med handel. Så piraterna har inget stöd inne på land? Nej, alltså många städer slänger faktiskt ut piraterna. Men sen så finns det vissa städer som då är väldigt fattiga. Så de, vet vad, men ta era båtar hit. För att de får ju typ någon kickback av dem. Liksom. Mm-hmm. Vad är det starkaste minnet från arbetet med att göra den här filmen? Det är att få resa runt i Somalia så mycket som jag gjorde. För jag reste runt miltals. Träffade massa människor. Och vad hade du för förväntningar på hur piraterna skulle vara som personer? Alltså, jag tror att de skulle vara mera hårdhänta, elaka, men det är de inte. De är väldigt de är generösa, skojar. De är som vem som helst. Liksom. De är också papper, de har barn. Men ändå, när vi hör talas om det här så förstår man liksom att de tar ett helt fartyg och håller besättningen gisslan, går med mörka liksom masker och kulsprutor och sen skickas det stora stridsfartyg för att jaga dem och ändå menar du att ja, men de är bara som vanliga människor. Men för att om du kollar på det, pratar ni som har, de dödar nästan aldrig sina gisslan. De tar väl hand om, de tar väl hand om dem. Många gånger blir de kompisar med gisslan liksom. De umgås med dem. De gör inte illa dem. För att, skulle de skada gisslan, då får inte de någonting ut av det. Liksom. Utan de tar hand om gisslan. Tyvärr så ibland så när de har skepp väldigt länge och de dör av malaria, då... Ja. Samantha Regard, ja? Det var intressant att höra dig berätta om piraternas framfart utanför Somalias kust. Man kan se dokumentären i Piraternas spår på söndag här i SVT.